Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag kände jag att det var dags för ännu ett barnbokstips. Och idag tänkte jag prata om den underbara boken Det är inte min hatt av Jon Klassen. Och det här är en bok av Hippo bokförlag. Jag hittade den här boken när jag var på förskolan och jag tyckte den var så helt underbar. Så jag kände att bara tvunget till att beställa den från biblioteket och kolla i den här hemma också. Den här boken är så att texten och bilderna samarbetar på ett så bra sätt. De säger emot varandra hela tiden och det blir roligt. Jag tänker att jag ska visa några sidor. Och den här boken handlar då om den här lilla fisken som har stulit en hatt från en stor fisk när han sov. Och jag hoppar in i boken här. Den lilla fisken tänker att han kommer nog inte vakna på väldigt länge. Men det är precis vad han gör här. Och även om han vaknar så kommer han nog inte märka att hatten är borta. Och även om han märker att den är borta så vet han inte att det var jag som tog den. Och där slutar jag boken. Den håller på så genom hela boken och jag tycker den är så rolig. För att barnen ska kunna förstå det roliga i boken så behöver de kunna tolka bilderna. Men boken fungerar också på det sättet att man förstår handlingen utav bara texten. Så den här boken känner jag mig faktiskt helt förälskad i. Jag tycker den är helt underbar. Så den här rekommenderar jag verkligen att ni läser. Oavsett om ni har barn eller inte, utan beställ den från biblioteket och läs den. Alltså den är så bra. Sen när jag sökte upp Jon Klassen så hittade jag även en till bok som är väldigt lik den första. Och den heter Vi hittade en hatt. Och som ni ser så är illustrationerna väldigt lika. Böckerna i sig är väldigt enkla. Det är inte så långa meningar, utan speciellt den här boken är väldigt kort i text. Och jag läser lite från den här också. Jag hoppar in i början av boken. Vi hittade en hatt. Vi hittade den tillsammans. Men bara en hatt. Och vi är två. Den här boken fångade mig inte lika starkt som den första boken. Men jag tycker ändå väldigt mycket om liksom illustrationerna och hela enkelheten i sig. Så vill ni läsa den här så gör det också. Men framförallt så måste ni läsa den här. Så underbar. Så det här var allt för mig för den här gången. Jag hoppas att ni tyckte om det. Och vet ni om några barnböcker som liknar dessa eller är helt annorlunda så kommentera gärna så kan jag kolla in dem. Jag tycker det är jättekul att kolla i barnböcker, så gör det. Så ses vi nästa gång igen. Ha det bra så länge. Hejdå!